var det bara stenigt. Sluta gnäll. Gå på det bästa stället. Ja, men det är ju blött överallt då. Då kan man höra jävla gnäll hela dagen. Vad i helvete ska vi göra det här för? Det är för chefen vill det och vi klarar det här, okej? Okay? Ja, men vi kunde ha kört bilen ända fram i alla fall. Du behöver jävla röra på dig. Passar det du? Den här dynamiten är vägen ut hon. Men kom igen nu. Ta det lugnt du. Ta det lugnt, jäkta inte. Hörje, vänta. Ja, vadå? Är inte det här grottan där arbetarna dog? Ja, och? Det rasar ju över dem och dit in tänker du gå. Ja, men vadå? Det är ju 30 år sedan. Kom igen nu, fegis. Jag känner på mig att jag kommer ångra det här. Börje! Vad är det? Kan inte jag vänta utanför? Hur fan har du fått jobb i gruvbolaget? Vadå? Du är rädd för att gå ner i en gruva och jobba under jord. Hallå? Ja, men det är inte det. Det är bara att det känns så underligt här nere. Det känns som att det är någon som tittar på mig. Ja, men skärp dig. Du behöver hjälp. Ge mig 10 meter röd tråd. 10 meter svart tråd. Allt klart. Allt är klart. Tänt vad det är. Så går vi. Ja, men, det känns inte rätt. Inte illa, om jag får säga det själv. Såg du? Vadå? Ögonen. Vad svamlar du om? Ja, men jag såg två röda ögon längre in i gången där. Ja, ja. Gå och hämta med klunkan. Ja, men jag glömde den där ute. Alltså typiskt dig. Jag väntar här. Skynda dig. Jag vill inte bara stå här och... Och stå! Vad ska man inte göra? Börje! Börje! Jag visste det! Jag visste det!
Anders ringde igår. Han trivs bra i Göteborg. Och jobbet, det går bra. Vi pratade en riktigt lång stund faktiskt utan att bråka överhuvudtaget. Så att det blir lite framsteg i alla fall. Göran, ursäkta men vi måste nog åka nu. Vi ses snart, Mary. Hej då, älskling. Hon betyder mycket för dig. Vi träffades under gymnasietiden och gifte oss direkt efter det senare gång. Hon var alltid orolig för mitt jobb. Hon var rädd att jag skulle få någon sten i huvudet, den där grottan, den här saken. Men sen gick hon och dog. Har du förberett dig för morgondagens expedition? Ja, jag tror att allt är klart. Vi har tre tält. Vi kanske måste dela på ett och så får grabbarna ett och Cecilia får ett eget. Menar du att du och jag ska dela tält? Hur har du tänkt det nu? Ja, men jag trodde att det var... Var orolig inte, naturligtvis. Du har varit min assistent i 4 år. Så jag tror nog att vi ska klara av en natt i ett tält tillsammans. Var inte så säker på det. Oh ja. Måste du tugga på den där cancerpinnen? Jo. Men tänk på Sandra, vi kanske inte vill dö en för tidig död i passiv rökning. Nej. Jaha. Jävla idiot! På dig också. Hej då, pappsen. Puss. Gubbjävel. Du där, kom hit, är du gullig. Vad vill du? Kan inte du hjälpa mig med min lilla väska? Ja, visst. Wow, ska du dumpa ett lik, eller? Pappsen har lite bråttom. Ursäkta, men vad gör du här? Vad menar du? Du verkar inte vara en sån tjej som gäller geologi. Där har du fel. Jag vet faktiskt vart de flesta länder ligger. Alltså, seriöst. Men jag gör faktiskt det. Jag har varit i både Danmark och i Finland. Geografi i ditt spån. Stenar, mineraler, ringer och klockor. Men jag gillar faktiskt stenar. Speciellt såna som är i halsband och i ringar och... Ja, vad i helvete ska hon med för? Ja, det undrar jag också, men det är i alla fall något fint att titta på. Det är ju sant. Det här kan nog bli en rätt trevlig helg i alla fall. Ja, jag tror det. Där ser man ut man håller på med geologi. Nå, är alla här? Det verkar vara en för mycket. Ska du verkligen vara här? Vem är du? Jag heter Therese Lundin. Min pappa ska börja som geolog i gruvan. Och han tyckte jag behövde
lära mig lite mer om sådana saker som ni håller på med. Göran, vad gör vi nu? Hon kan bo tillsammans med Cecilia, så det ska nog fixa sig. Är alla andra här? Peter, har du maten? Jo. Johan, tälten? Allt redo. Cecilia, tändväskan. Peter verkligen röka på resan. Jag vill verkligen inte dö i passiv rökning. Och dessutom så vill jag sova ensam. Kan inte du ta och hålla käften och tagga ner lite? Lugna ner nu. Peter, du röker inte närhet av Cecilia. Och Cecilia, du tar inte hans cigaretter. Det är jag som bestämmer vem som sover var. Är det förstått? Ja, ja. Ja, förlåt. Nu åker vi. Alla med sig sin packning. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta med mig, så... Jag tog med lite av varje. Herregud. Allt det där kan du inte ta med dig. Vi ska ju campa mitt ute i skogen. Visste du inte det? Nej. Ja, vi har inte tid att packa om nu. Nu åker vi och så gör vi det bästa av situationen sen när vi kommer fram. Blunda nu, tjuvkika inte. Jag lovar. Nu kan du kolla. Men du, vad gör vi här? Ah, du vet. Om du tror att jag tänker ligga i en smutsig gruva, så det kan du bara helt glömma. Ja, men kom igen nu. Menar du att jag har gått och burit på det här helt i onödan? Snälla. Söta. Men... Kom igen nu. Har du ens en kondom med dig? Nej, men de är, finns i bilen, tror jag. Ja, i bilen. Jag går och hämtar. Hej, Linda. Det är jag, Kattis. Ja, vet du vars vi är? Vi är i en gruva. Alltså, han har blivit helt galen. Förra veckan var det golfbanan. Alltså, jag står inte ut med hans idéer och mer. Nej, nu i alla fall. Ja, vi åker hem och fixar till oss och så. Och så syns vi senare ute då. Hej då! Det går lite varmare. Jag kan inte äta det här. Nej, vill du inte äta så slipper du. Det är bra med energi. Vi ska vandra imorgon 6 kilometer enkel väg. Så ät nu. Man gör som man vill. Det spelar ingen roll i slutändan ändå. Var det inte gott? Men jag har lite fläskfilé och beasås i mitt tält. Vad säger du? Vill du följa med? Kom då. Använd kondom. Kondom? Vad menar han? Johan, sånt här vill vi inte veta av på utbildningen. Förstått? Ja, professor. Men, vadå, hade du ingen fläskfilé? Oskar, är det du?
Kattis, nu har jag hämtat kondomerna. Kattis. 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 God morgon. God morgon. Therese, vad är dina kläder? Jag har inte kunnat sova någonting i natt. Det är något som har surrat i tältet. Det kallas mygg. Lägg av nu, Johan. Och klä på dig. Vi ska strax iväg. Men måste jag följa? Ja, om du vill ha något betyg så. Men jag skiter väl i betygen. Ha? Ja, då får jag väl ringa din pappa då. Och så kommer han och hämtar dig. Nej, men jag följer. Jag följer. Har du tänkt att vandra 6 kilometer med de där skorna? Jag har faktiskt gått på många shoppingturer i de här skorna. De är jättesköna. Alla gör som de vill. Ja, nu går vi. Är vi framme snart? Master of the puppet, Woody himself, doesn't give a shit about anyone in the power of the people is what makes you care. Forget about the ones who put you there. Kan vi stanna? Jag måste vila. Men hallå, hör du, hur är det med konditionen? Ja, jag glömde den nog hemma. Jaså. Håll dig på fötten. Ja, det har jag fan. Vi har gått ungefär 600 meter. Vi har 5 kilometer kvar att gå. Om du nu vill ha betyg eller inte, det bryr jag mig inte om. Men när du är tillsammans med mig så är det jag som har ansvaret. Så bara en sak. Lägg av! Men varför måste vi gå så långt? Kan vi inte bara gå till den där grottan eller något? Den finns inte utmärkt på kartan. Jag har inte sett den förut. Får jag hitta den nu? Det beror ju på vad vi hittar. Men om det finns en ny mineral så får du förstås döpa den. Spånes dummes. Jag tycker vi tar oss en titt på grottan som Therese hittar. Nej, men borde vi verkligen göra det? Jag tycker inte alls att det känns som någon bra idé. Ja, men varför det?
Vi kan gå till mineralfälten imorgon. Och vem vet, det kanske finns några nya mineraler där inne. Ja, jag tycker inte om det, men ja, ni bestämmer. Det här ser ut som en gammal gruvingång. Ja, men vi tar väl och går in, va? Fan, vad spännande. Jag har varit inne i en gruva förut. Ja, det är spännande utan tvekan, men jag tror inte vi ska gå in. Den kan ju faktiskt rasa. Men kom igen nu, professorn. Det kan ju finnas någon okänd mineralsort eller något annat spännande. Vi tar och går in. Nej, men jag håller med professorn. Tänk, det kan vara farligt. Tänk om det rasar. Svammel. Den här gången har vi stått här i minst 100 år utan att rasa. Ja, det är sant. Det kan vara spännande att hitta någonting nytt. Men vi måste tänka på säkerheten. Vi gör så här. Vi går tillbaka till lägret och sen åker jag och hämtar lite rep och lite hjälmar. Imorgon blir det upptäcktsfärd. Jag kan åka tillbaka och hämta. Jag behöver något annat att tänka på. Skatt! Vad spännande! Vi hittade grejerna. Va? 2 sekunder bara. Jaha. Mm. Vi går dit imorgon. Vi fixar det. Gör inget dumt nu. Vi hörs. Hej då. Hoppas de kommer tillbaka snart. De borde ändå komma strax. Men vad har du pratat med förresten? Ingen särskild. Oh, jag tror Andreas ska få en kille. Nej, lägg av. Kom igen nu, säg. Vad heter han? Är han snygg? Nej, men sluta nu. Jag saknar mitt rum. Här är bara en massa småkryp och skit. Du har inte varit ute mycket i naturen, va? Jo, jag har faktiskt varit på djurparken. Pappa tog mig dit. Vi såg massa vilda djur. Ja, men har du aldrig varit på koll eller på läger eller någonting när du var liten? Nej. Mamma dog när jag var 6 år. Pappa har inte velat låta mig åka hemifrån sedan dess. Min pappa dog när jag var 5. Åh, vad tråkigt. Stackars dig. Så du har inte träffat honom sedan dess? Det kan jag ju inte ha gjort. Han är ju död. Men jag minns hur han ser ut. Vad bra minne du har! Gissa vad vi hittar. Vadå, vadå? Vi gick ut på nätet och kollade runt lite. Grottan vi hittade är ingen grotta. Det är en gruva. För typ 30 år sedan var det ett ras där och 5 gruvarbetare omkom där. Jag var med på att jobba och plötsligt bara rasade. Man har inte hittat deras kroppar sedan dess. Men borde vi verkligen gå in där då? Men om det har rasat och sånt? Nej, men det är lugnt. Vi har tagit med oss hjälmar och allt från skolan. Från duvenhjälmska? Har vi sånt där? Ja, inga gruvhjälmar precis, men det var vad vi hittade. Du skämtar. Men vi får väl improvisera lite ändå. Riktiga duvenhjälmar, va? Jag tänkte så här. Imorgon bitti så åker vi tillbaka till gruvan. Och så går vi in, men vi går inte så långt in. Bara så långt in som dagsljuset är möjligt till.
Men sen så går jag lite längre till, men då får ni stanna kvar. Okej? Okay? Men vi tog med oss ficklampor. Nu lyssnar ni på mig. Jag har tagit med er hit ut, så jag har ansvaret för er. Vi tar med oss ficklamporna, vi går till gruvan, men vi håller oss i närheten av ingången. Är det uppfattat? Yes, sir. Bra, Peter. Det är rätta takter. Nu gör vi så här. Vi går och lägger oss så att vi är pigga och krya tills imorgon. Så kan vi göra Dufilhjelms riktigt välkända. För vet ni vad? Jag läste nämligen på nätet att man har hittat gul porfyrit i det här området. Oho, är det något värdefullt det eller? Nej, men det är ganska sällsynt. Jaha, hurra då. Kom igen nu, vi har en lång dag framför oss imorgon. Och vem vet, imorgon kanske vårt liv förändras för alltid. Så, jag hämtar ficklampor till allihopa. Jag bytte batteri igår så att de ska fräsa och fungera. Där. Tänk ut på när vi är inne att det är en gammal gruvgång. Och jag vill inte se någon ute på något eget äventyr. Och så. Utan vi håller ihop och ser till att det kan finnas håligheter och det kan bli ras och saker. Så ingen på eget initiativ. Andrea, tar du delar upp i hjälmarna. Ta varsin. Therese? Du också. Skulle inte tro det. Min frisyr blir platt. Det här är ingen modevisning. Jag har lagt ner mycket tid på min frisyr i morse. Jag tänker inte förstöra den genom att ta på en hjälm. En ditt spån. Ta på dig en hjälm nu så vi kan sätta igång. Alla måste ha en hjälm. Ja, då väntar jag här. Det är så här, förstår du, att om inte du tar på dig en hjälm så blir jag tvungen att kontakta din pappa och säga att du inte samarbetar. Men varför det? Jag vill inte ha någon hjälm på mig. Det behövs inte. Jag har ingenting att vara rädd om. Där har hon en poäng. Dina vänner kommer inte få reda på någonting. Och du behöver inte berätta att du har haft en hockeyhjälm på huvudet. Det enda som vet någonting om det är faktiskt vi här. Och vi säger ju ingenting, eller hur? Nej. Okej, då går vi. Och tänk på att hålla ihop. Du, Therese. Vi måste hålla ihop. Hur kan vi göra det om ni springer runt som yra höns? Bra, nu lugnar vi ner oss. Nu gör vi så att vi går in i gruvan. Men vi tar det försiktigt för det finns risk för ras. Jag är inte så riktigt säker på hur taket är egentligen. Så vi tar det försiktigt. Jag går först. Andrea, du kommer sist. Har du förstått, Johan? Ja visst. Vad fan anklagar du mig för? Okej. Vad bra. Då går vi. Okej, Tage. Det räcker. Nu drar vi. Jag kommer. Kan vi tända den här? Aj, jag tror inte att det går, men försök jag. Det finns olja i den här. Jaha.
för att hända. Det här är otroligt. Det här finns spår av minst ett tiotal olika mineraler. Någon du inte sett tidigare? Ja, det är svårt att säga. Jag måste testa dem i labb. Wow, fatta alltså. Vi kommer ju bli världskända. Få åka på konferenser till Rio. Alla brudar kommer vara som flugor på oss. Gud, vad du är barnslig. Ja, puss på dig också, älskling. Det kommer in dagsljus där borta. Ja, men gå dit borta och får vi se. Kom hit och kolla! Det är helt otroligt! Titta på vattnet! Vad vackert! Nej, jag har aldrig sett något liknande. Det är iskallt. Det här vill man inte bada. Therese, hjälmen! Men vi är ju ute nu! Ta på dig hjälmen eller så får du gå tillbaka igen. Professorn, kolla! Får jag se? Det där är en kopparsten. Det här har nog varit en koppargruva förut. Bra gjort, Johan. Mycket bra. Ska vi fortsätta längre in nu då? Fan vad skönt jag ska bli av med den här gubbjäveln. Det var lite tufft sen han stämde oss. Men jag förstår ju inte att han är ju professor på universitet. Inte behöver han några jävla pengar. Han vill bara hämnas. Nu slår vi fler flugor i en smäll. Ja, ingen Göran, inget åtal. Och sen får vi en fet jävla bonus från företaget. Som slipper dessutom en konkurrent. Men vad ska vi göra med Andrea då? Alla de där ungdomarna där inne i gruvan, va? Ja, lite svin får man väl alltid räkna med. Dessutom så blir väl världen lite bättre utan dem. Nu drar vi. Ja. Oj. Du har rätt. Ni stannar här så tittar jag till här först själv. Så, nu har jag tagit lite prover här, men jag måste testa det här i ett laboratorium. Ja, Gud vet vad de har för skräp här nere. Men, var är Peter någonstans då? Peter! Lägg av! Nej, men Gud, vi måste ju hitta honom. Ja, om ni gör så att ni stannar här så går jag och letar efter honom. Nej, vänta! Jag kan gå. Mina batterier är slut. Om jag ser honom så skickar jag tillbaka honom. Ja, men jag följer med dig ut i alla fall. Nej, men har du verkligen tänkt att lämna alla galenpannorna själva? Nej, det är ju förstås.
Ja, men gå försiktigt i alla fall. Ja, jag går. Och vart är du på väg då? Tror du verkligen vi hade glömt bort det här? Vi måste avbryta. Min kollega och våra elever är där inne. Och? Men vi kan ju inte spränga när det är folk där. Du, om de där gifterna kommer ut i naturen så kommer fler människor än de sketa jävla ungar att dö. Hasse har rätt. Vi måste spränga ingången nu. Två gruvarbetare var här förra veckan och sprängde rasområdet. Giftet läcker rätt ut i naturen hela tiden. Vi beslutar ju att jag skulle använda mig av klassen för att ta reda på om giftet fanns kvar. Och om det ens är farligt. Och vi har varit där. Men vi kände ingen kemikalielukt och det var ingen som mådde illa. Vi kan inte spränga nu. Du, din farsa och Tages farsa var med och begravde skiten där nere för gruvbolagets räkning. De dog där nere när det small. Ska det vara helt obetydligt nu kanske? Tror du inte att jag känner något då? Men min pappa kommer inte tillbaka för att vi dödar fler. Det är ju 30 år sedan. Det ändrar ju inget. Du visste väl vad vi håller på med. Det var redan bestämt från början. Och jag menar, stannar de där inne så får de skylla sig själva. Och förresten, du får ju en hel del pengar. Det kanske tystar ditt lilla samvete du har, va? Här. Fett sug dig. Vi kan inte backa nu och det vet du. Titt jävla as. Och var har du fått de där pengarna ifrån? Antingen så är du med oss. Eller så skjuter jag dig. Välj själv. Ni är inga miljökämpar. Ni har utnyttjat mig. Men Hasse, vad fan håller du på med? Lägg av. Nå, Andrea. Välj. Antingen så är du med oss eller så är du emot oss. Ta era jävla blodspengar! Hjälp! De kommer spränga! Skynda dig själv! Det kan bli svårt. Kolla! Nej, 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 nej! Jag kan inte bort på det! Andrea! Andrea, vad var det som hände? De sköt mig. Vem? Vem var det som sköt dig? Hasse. Tage. Från miljögruppen. Det finns miljögifter här. Jag vill inte att de skulle stänga in er här. Vad menar du med att stänga in oss? De skulle spränga ingången. Så att giftet kunde komma ut i naturen. Är du helt jävla puckad, eller? Förlåt. Förlåt. Jag försökte stoppa dem. Johan, Cecilia, vi måste få bort den till ett säkrare ställe. Hjälp mig då. Fortfarande jättesvag. Ja, vi kommer inte kunna komma ut via raset. Men hur ska vi då ta oss ut? Det går inte, ditt spån. Jaha.
Det måste finnas en ventilationsschakt någonstans. Eller man kunde kunna ta... Nej. Ja, vi kommer dö av hunger och törst först i alla fall. Ja, men håll käften med dig! Du måste försöka se lite positivt på det i alla fall. Okej, en är skjuten och vi andra instängda med massa giftiga tunnor. Och vi kommer dö om några dagar. Men vi ska ha roligt tills dess. Men håll käft med dig! Johan! Johan! Ah, fan. Johan! Men snyggt jobbat, professorn. Luft. Så Andrea, kämpa på. Kom igen nu. Vi tror på dig, kom igen. Vi finns här. Jag hittade en väg ut. Vad säger du? Jag hittade en gång där borta. Så man kan komma djupare in. Och det kom luft därifrån. Du måste visa mig. Ja. Du stannar kvar hos Andrea och tar hand om henne. Händer någonting speciellt så ropa så kommer vi med en gång. Kom då! Visa mig fort, visa mig! Hörde du Andrea? Det kommer lösa sig. Allt kommer bli bra igen. Professorn kommer lösa det här. Ah, luft! Det var det jag sa. Hur djupt ingår den? Alltså, jag tycker det här verkar farligt. Jo, jag håller med. Peter hade väl ett rep i sin väska som vi kan använda? Jo, smart. Ser du Peter? Nej. Nej. Men det är väl så att vi går och letar efter honom. Och den som hittar honom först kommer hit och så ropar han på honom så att vi ska träffas här. Du och jag går åt det hållet och du går åt det hållet, okej? Ja. Men om det händer någonting då? Tänk om de där typerna som sköt Andrea kommer tillbaka. Är det inte bättre att vi håller ihop? Jo, i vanliga fall så skulle jag ha hållit med dig utan tvekan. Men jag tror att det blir bättre nu om vi splittar upp oss och täcker en större yta. Johan, du tar det försiktigt. När du går där. Jag vill inte att det fler ska bli skadade och sånt. Och du spelar inte någon hjälte. Nu går vi. Kom. Slut här. Vi kommer inte vidare. Vi måste gå tillbaka. Men titta här igenom då! Nej, det går inte. Det är för litet och vi vet inte vart det går någonstans. Vi kommer fastna där inne. Men professorn, du som är så smal. Det är klart vi ryms. Du, min lilla vän, jag börjar bli gammal och gnetig och jag har varit med förut. Så att det här med att smickra mig, det faller jag inte för. Men, ja, jag vill också komma härifrån så att du börjar. Efter dig, kom igen. Okej. Thank you.
Göran kommer säkert snart. Han kommer hitta en väg ut. Jag lovar. Det är mitt fel alltihop. Jag skulle aldrig ha... Aldrig vadå? Min pappa dog när jag bara var 5 år. Allt rasade när han var här inne. Och de blev instängda och de hittades aldrig mer. Nej men Andrea, du måste vara still. Göran kommer snart. Lägg dig här. Ligg ner. Andrea. Vad var det? Jag vet inte. Kom, jag tror att jag måste härifrån. Vänta, ska jag hjälpa dig upp? Ser du något? Nej, inte än. Men jag fortsätter. Fortare! Skynda dig! Vad är det? Skit i det du! Skynda dig nu då! Oh, my God.
Therese, är du okej? Jag tror det. Vad var det där för någonting? Jag vet inte. Jag har aldrig sett något liknande förut. Nej, låt bli det där! Rykten säger att giftet som dumpades i gruvan väckte de arbetarna som dog tillbaka till liv. Ge hit! Låt bli det där, sa jag! Visste du att den där fanns här nere? Jag tänkte att... Nej, kom nu, vi kan inte vara kvar här nere. Sluta nu. Vi klarar oss. Det är lugnt nu. Kom in. Hoppas att du har goda nyheter. Tyvärr inte, chefen. Kolla här. Vad tittar jag på? Seismologiska aktiviteter. Och? Det ligger i den gamla gruvan. Menar du? Ja, jag är rädd att det är någon där nere som inte borde vara det. Vad har hänt? Svårt att säga, men den här piken tyder på en explosion. Och det här övriga, det är småras i de andra orterna. Kan någon ha hittat... Ja, jag är rädd på att miljönissen har gjort allvar av hoten om att spränga igen orten. Satan! Fixa det här nu! Och myndigheterna får reda på att så är vi rökta. Jag varnar dig för att öppna upp gruvan. Du vet ju om skiten där nere och vad ryktena på nätet säger. Väx upp, Eriksson. Zombies, det är bara skitsnack. Barnsligheter. Fixa problemen. På måndag rullar maskinerna in. Okej, jag fixar det. Ingen ska kunna berätta om vad som fanns där nere. Varken människa eller odöd. Ja. Bra, Eriksson. Räkna med en liten bonus till jul. Det är Lennart. Jag har ett uppdrag åt dig. Vilket skit att göra det här. Försiktig nu. Va fan, Tage! Va? Idiot! Ja. Vad gör ni här? Det här är förbjudet område. Och vem fan är ni? Nej, men kollegor i branschen. Vad fan gör crossmining här? Det här är våran gruva. Vad fan pratar de om? Vi är från miljögruppen. Snacka inte skit ni, jag känner igen er. Det är ni som gör alla smutsiga jobb åt crossmining. Vad tänker ni göra här? Spränga våran gruva? Far åt helvete. Ser ni stubinen här? Om jag tänder här så kommer eran lilla jävla gruva fara Alf Anders väg. Jaså. Ja.
Spräng upp tunneln. Rikta salvan så inte hela skiten rasar in. Vänta ni bara! Hej chefen. Torpederna från Cross Mining är här. De tänkte spränga gruvan. Hand om? Nej, vi lyckas stoppa dem. Men gruvgången har rasat in. Men vi ska försöka öppna den nu. Vad ska vi göra med Cross Mining? Du vet vad du ska göra. Okej, du bestämmer. Jävla ont. Ni två, ni har just blivit befordrade. Vi måste se om giftet fortfarande är aktivt. Och det ska ni få kolla. Och dessutom får ni ta hand om zombierna. Upp med! Kom igen! Upp! Upp med! Ge dig iväg! En explosion! Jag tror vi är räddade. Och jag hoppas det. Jag vill inte vara här längre. Nej, jag förstår vännen, men jag vill också härifrån. Jag vet inte vad hur. Skynda på! Och ut i den gamla gruvan. Vi har problem med Rutger Eriksson. Inga problem. Han vet för mycket. Är det förstått? Du kan vara lugn, Lennart. Ingen kommer levande ut ur gruvan. Det räcker att du och jag vet. Alla som är eller varit i närheten av gruvan måste... Gamla Bettan och jag, vi fixar biffen. Känt territorium. Men nu ska vi göra ett experiment. Hon kommer snart med repet. Ni ska leta reda på giftet och se om det fortfarande är farligt. Vad fan, är inte ni riktigt kloka? Gå bara in och se om det finns där. Plaska runt lite grann i det, ska vi se om ni vittrar bort. Om vi vägrar då? Då skjuter jag er, välj själv. Eller så lämnar de till zombierna. Kom, nu går vi. Fan, vad det är. För fan, hjälp oss då! Fatta er! Thank you.
inte. Det har rasat där. Vi kommer inte ut den vägen. Vi måste hitta en annan väg att gå. Men det finns ingen! Kolla under varje sten. Vi får inte ge upp nu. Jag menar inte under varje sten. Titta efter väggen där borta. Där borta finns. Titta där borta. Där kan det finnas någonting. Jag känner ett luftdrag. Var? Här? Ja. Men titta, här är en lucka. Hjälp till att lyfta upp. Låt oss se vad som finns under. Ja, men titta! En stege! Vi kommer ingen längre. Therese, tack gode Gud. Är du oskadd? Jo, Cecilia. Nej, hon är död. Jag tror hon hade samma sak som den där saken sist. En zombie! Titta inte på det. Vad ska vi göra? Vi måste ta oss ut på något sätt. Det måste finnas folk här borta. Vi hörde explosion. Vi gör så att vi går ut till den stora salen. Och så ser vi hur vi kan ta oss därifrån.
Therese! Vad? En öppning, kom! Fan också. Vi tar oss inte ut härifrån. Man önskar man kunde flyga. Förlåt, älskling. Du, professorn. Jag knullar gärna, men älskling... Jag förlorade min fru, så tänkte jag att det här giftet skulle kunna väcka döda till liv. Men det spelar ingen roll nu, du kommer inte härifrån ändå. Sluta! Du skrämmer mig! Det blir snart mörkt. Vi måste ta oss ut härifrån innan natten. Jag vet inte hur mycket batteri vi har kvar i ficklamporna. Men hur ska vi ta oss ut? Ja, det vet inte jag! Ja, nej, förlåt. Rörande, riktigt rörande. Ja, men vad skönt att se. Ja, men... Inte steg till. Ja, men trodde du skulle... Hur trodde vad ni gör i kyrkan? Men ska du inte hjälpa oss? Du är inte så dum som du ser ut och det är en jävla tur det. Men du har alldeles rätt. Jag ska inte hjälpa er. Varför? För 30 år sedan behövde gruvbolaget bli av med lite avfall. 5 gubbar gick in här. Någonting gick snett och det rasade. Nu verkar det som skiten har gjort verkan på dem allihop. Så nu är de zombier. Så du vet att rykten om giftet är sant? Det låter som en dålig skräckfilm från 80-talet. Det kanske verkar så, men det här är verklighet. Och det vore katastrof för gruvbolaget om det här kom ut. Så tyvärr måste jag skjuta er nu. Sakta i backarna. Vi lovar att vi ska inte berätta någonting om ert projekt. Vi allihopa går härifrån nu, vi kommer alla känna på det. Jag skulle inte tro att Lennart Eriksson skulle bli så glad då. Gör inget dumt nu. Håll käft, gå mot öppningen. Nej, snälla, inte dig. Mot öppningen! Ska du visa oss ut? Tänker du gå ut med det du vet? Tycker du inte folk har rätt att veta? Kan gruvbolagen betala? Säg ditt pris. Jag lovar att du får betala. Håll käften! Visa oss ut nu! Du gör ett stort misstag.
Om du håller käften om det här så har du 10 miljoner på ditt konto i eftermiddag. Vad säger du? Jag bryr mig inte. Vad ska jag med alla pengarna till? Vi kommer ut härifrån. Visa oss vägen ut. Du gör ett stort misstag. Jag håller med. Ove, vad fan gör du här? Håll käften! Ta hans vapen! Vilken tur att du kom. Eller otur. Natti, natti! Johan! Huvud! Skjut i huvudet! Fan! Om vi samarbetar och hjälps åt, då kan vi klara det här. Visa oss vägen nu. Okej, följ mig! Stay up. I det här tacken. Håll käften! Jag har ett uppdrag och det har jag tänkt avsluta. Jag räddar ditt liv och så tänker du skjuta mig. Ner på knä! Ner på knä, sa jag! Tänker du skjuta mig så gör det då. Men ner på knä, det gör jag inte. Min fru dog för ett år sedan. Och nu har alla mina studenter dött också. Jag bryr mig faktiskt inte. Skjut nu då! Skjut då! Det kan inte vara sant!
The voices of the night compel me not to do what's right. I'm relenting, forever tempting, so deceiving, staying, not leaving. Another step and I must pay the cost. One more bad move, I fear my soul is lost. I hear the voices of the night. I hear the voices of the night. Embrace the shadow, shun the light. Speaking tongues of dark delight. I hear the voices of the night. Dark and echoes on my mind. Lethal instinct come to the voices of the night.